Stepping out, it's Friday night. How I'm longing for this day. Yes, I'm single. Alright, då är jag på gymmet här och idag så blir det ben. Egentligen ska jag ut och springa, men jag har lite ont i halsen. Så att jag får sätta mig i den här stolen. Alright, då kör vi den klassiska utfallssteg. Sen när man är helt slut i benen, då är det bara att sätta sig på cykeln och trampa sig tills man är helt. Jag som inte skulle springa för att jag hade ont i halsen. Så blev det här. Nu har legendariska Elis kommit. Och vad har du gjort? Jag har gjort hamburgare till dig som är vid poolen. Så vi kan mysa lite. Äta hamburgare och sen bada och sola. Har det bra? Vi har ju bara två bröd. Eller hur man ska äta. Så vi kan få varsin. Men hamburgarna i sig är ganska tjocka. För att man skulle få ut lite mer av det. Här är de. Så här har jag då gjort hamburgare med ägg, sallad och gurka. Oh, nej, jag glömde osten. Attans, den ligger framme. Det skulle vara ost på, men jag glömde osten. Tack. Varsågod. Jag har dock inte bara bra nyheter. En tråkig nyhet hände här i morse. Erik har åkt. Ja. Erik har åkt till sin syster i San Francisco. Ja. Oh, någonting lite roligt. Det var inte så faktiskt jättekul. Jag skulle säga hejdå till Erik. För han sprang iväg. För hans Uber blev lite tidig. Skulle jag filma. Så jag sprang efter. Men jag hade inte nyckeln. Så jag blev utelåst. Hej då Erik. Fuck, den låstes. Jag kom inte in. För ringa Oscar. Hoppas på att han svarar. Hej, du, jag blev utelåst när jag skulle springa och hämta, eller säga hej då till Erik. Som tur är så hade jag min mobil så jag kunde ringa Oscar. Men annars hade det blivit jobbigt. Så just nu lär vi väl sitta här och käka hamburgarna Elis har gjort. Och sen ska vi steka i solen och bada i poolen. Nu måste jag bara berätta hur bra jobb Elis har gjort med den här hamburgaren. Alltså den var så saftig så att det är helt... Vad har du i den? Antingen är det att man får en hamburgare nu som gör det så gott, eller så har du gjort den sjukt god, Elis. Den var ganska bra ändå. Är det skönt? Ja, det är ju 26 grader liksom. Stepping out, it's Friday night. How I'm longing for this day. Hur känns det? Det är härligt att få bada lite. Så svalkande i den här värmen som inte finns i Sverige. Okej, jag ska testa att göra en liten grej nu. Jag kommer först filma och så kommer vi göra en liten dyster stämning av det. Och sen kommer vi filma en väldigt glad stämning. Och så ska ni få se hur mycket musik gör skillnad i film. Sådär. Bra skådespeleri, Elis. Tack, där ser ni boll.
Ja. Var inte ledsen. Och allt det här togs på en tagning. Varje shot är ett shot. Alltså det är liksom, eftersom vi inte hade så mycket batteri. Så det är bara så här. Den, okej, okay, den. Ja. Och så storyn koms på medan. Helt bara, okej, okay, vi gör så. Skitbra idé. Ja, tack. Så det var en 3 minuter. Nu är det ingen batteri på kameran längre. Så att vi syns där uppe. Jag ska bara bada. Ja, då är vi tillbaka och jag har Erik på luren. Hallå Erik. Hallå. För det blev så bråttom hit. Den där när Uven stod utanför. Jag trodde jag skulle komma om en timme. Det var ju bara 2 minuter tills han skulle komma. Ja. Så jag hamnade en timme tidigt här på flygplatsen. Det hände typ någonting. Ja, hejdå. Hejdå. All right Elis, då tar vi och går mot far då. Jajamän. Shit. Ja, då ska vi gå och äta på något mysigt litet ställe. Var har du tänkt att vi ska äta någonstans? På ett nytt ställe som jag inte själv har varit på. Jag tänkte att vi skulle gå, jag vet inte ens vad det heter, men det ligger nere på Santa Monica. Och på höger sida. Och då tänkte jag att det sett lite coolt ut utifrån. Ja, det är som en strippklubb. Nu har vi hittat restaurangen vi ska till och man kan känna att vädret är otroligt mycket skönare. Annars när solen går ner, då går det inte att vara ute om man inte har jacka på sig. Nu är det hur varmt som helst. Tyvärr, det stod ju i och för sig väldigt tydligt 21 och över, men vi kunde inte vara där inne. Så det var det som... Vi får lösa det på ett annat sätt. Nej, den sprang över vägen. Den hoppade upp i trädet. Men gud. Det ser ut som en Nej, vad heter de? Jäklar, jag har aldrig sett en tvättbjörn förr. Det är inte heller, det var skitcool. Satan vad cool den är. Där är tvättbjörnen. Där är tvättbjörnen, Elis. Jäklar vad coolt. Jag tycker att vi inte finner ett bättre avslut än sådär. Vi har hittat en tvättbjörn och så nu ska vi bara äta middag och sen ska vi hem och sova. Så att vi säger tack och hej leverpastej för idag. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera någonting fint. Har ni sett en tvättbjörn förut? Ja, det är frågan. Hej då! Hej då!